God morgon vloggen. Idag är det sista dagen. Vi ska åka hem idag. Inte askul eftersom att jag är en shorts och bar Uber-kille. Så jag trivs jäkligt bra i de tropiska väderlekarna här nere. Jag har lite utsikt från balkongen. Så jag ska effektivisera dagen så gott jag kan och packa klart allting nu. Sen ska vi gå och äta frukost. Och sen ska vi gå ner till poolen och leka lite grann. Blir det bra? En pooldag. Pool life. Så vi ses vid... Vi käkar frukost själva. Vi ses vid poolen. Okej? Okay? Bra. Danne, upp nu! Jon Olsson gillar att simma i bassänger, så då hockar jag på. Så är det. Idag ska vi hänga här vid poolen. Nu har Freja hittat tid också. Och vi ska bjuda på, vi ska ha simhoppstävling, hålla andatävling och se vem som kan simma längst under vattnet. Tre grenar som jag tippar mig själv som vinnare i alla tre. Här har vi en potentiell tvåa. Och här har vi såklart tre. Det är ju ingen snack om det. Så att vi sätter väl igång då. Drönarscener är tanken att vi kör här och nu. Innan vi börjar med tävlingarna. Jag körde spiken, Danne bomben och jag 360. Och domare får då givetvis vara mamma, huvuddomare. Ja. Vem vann första hoppet? Ja, en knapp seger till André skulle jag vilja säga. Mm. Det är lite avancerat. Han har otroligt rakt spik av Freja så att hon kommer tvåa. Aj då! Och så en liten... Den tippade tvåan går ner på tredje plats. Ja, då gör vi oss redo för omgång två. Den där. Ja, är du klar? Freja, försök två. Det klassiska magplasket kör hon. Ja, kan vara någonting, absolut. Ja, Freja. Den där är stenstark, det där. Nu måste jag ju hitta på en bänk. Då glider vi in till, återigen till domaren. Ja, domaren är, hon har en stenklar i Daniel här. Det var ett originellt hopp. Kul! Två då? Ja, jag sätter nog Andrea som två här. Med, trots vägran där. Frejas magplats i det där diket, det gjorde inte riktigt. Nej. Ja, men det var ingen skräll. Nu är det dags för tredje hopp. Det är bra. Bättre. Den där är bra. Riktigt bra den där. Nu får du se.
iväg till domaren. Mot domaren. Ja, jag tror jag måste ge dig den där. Va? Den var snygg. Det var inget plask runt fötterna. Mm, jaså, det har man. Daniel, han kommer tvåa för originellt. Freja förbättrade sig, men trots plask med hela kroppen. Yes. Då har vi 2-1 på mig. Det är 3-3 på Freja. Nej. 2-3. 2-3, ja, och du fick 2-2 och en 1. Ja, då kan man göra en första grenen då som tippat. Nu är det dags för event 2. 2 i dagens tävling innebär att hålla andan så länge som möjligt. Är deltagarna redo? Klara? Färdiga? Gå! Dagens andra event. En andra plats, ja, och en tredje plats. Du var du i 5 sekunder under vattnet kanske. Dagens tredje och sista event är att simma längs. Man börjar bort ifrån kanten här och så kör man så långt man kan. Och referees det här och filmar det. Jag tror att vi har en tredje plats där. Nej, det är Danne. Men ungefär, ställ det här då. Vi vet ungefär något vi har. Danne, inte heller någon speciellt stor favorit. Varför väljer du bara tävlingar som du vinner? Ja, man är ju smart. Då kommer jag med lite vinnaren här i förhand med lite tips också. När man simmar under vattnet så är det viktigt att inte ta för snabba simrörelser. För varje gång du tar upp händerna för att ladda om för nytt, då saktar du ner farten. Så du ska leva länge på ett simtag. Men ni kommer ju se det nu. Det blev jag. Nu ska vi veta ta den årliga utomlandsbilden, eller ja. Vi har en bild som är här. Lägg av. Vi har en bild från Tunisien 2009. Och sen har vi en från Tranviken 2014 kanske. Ja. Och sen nu då 2016. Jag tror min flykt kanske är ganska bra. Ja, jag är för lång hår nu. Sådär. Ja, det räddar inte det. Vad gör du? Hur ska jag vara? Så här. Du ska munna dig. Ska du roma sådär mycket upp? Fan, lugna ner. Du ska vara lite bakom lite mer. Sådär ja, och så lite högre upp. Och sådär ja, precis Daniel, du har fattat det. Att, vänta, där. Jag hade händerna så här. Ja, nu också. Tony. Vad ska du göra nu då? Jag har bara bytt flytt. Varför är jag? Ja, jag vill bara snygg. Men du ska vara ful. Ja, men då. Nej. Då tror jag att vi avslutar. Ja, då tror jag att vi avslutar semestern här.
i med 3 segrar. Tråkigt att åka hem. Kommer väl hem vid 3 natt till Arlanda. Så bil upp till Svall, så var upp vid 8 eller någonting. Sen sova, sen är det dags för träning. Då är verkligheten igång igen. Ja, nästa gång vi ses, då ses vi i Sverige igen. Så vi hörs. Ciao!